Hej allesammans och välkommen till ytterligare en Emptys här på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni är taggade, för det här är allt skräp som jag har fått ihop senaste månaderna. När jag har gjort den senaste januari kanske. Det här är alltså allt skönhetsskräp som jag har lyckats tagit slut på sedan vi pratade sist. Och det här är alltså grejer som inte får följa med mig i flytten. Därför spelar jag in den här Emptysen nu, för jag tänker inte flytta över halva Sverige med skräp alltså. Och jag har så mycket roligt här i, så låt oss bara hoppa in. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och om du inte följer mig på Instagram eller TikTok och så borde du definitivt göra det. För jag är så aktiv där och kommer antagligen klara av att vara aktiv där lite mer än vad jag hinner här på YouTube nu under flyttperioden. Men, nu kör vi igång. Det första som jag tagit slut på, den tog jag slut på precis innan den här videon. Det är därför jag har en liten bubbla här. Det är Ida Varis Vanilla Fudge Shower Mousse. Alltså jag tror inte det är någon hemlighet om ni har hängt på mina kanaler någonting tidigare. Eller typ på Instagram och så. Det här är min... Alltså jag älskar vanilj, jag älskar allting som har med vanilj att göra. Och de här shower mussen ifrån Ida Varg är helt otroliga. Alltså de är magnifika verkligen. Älskar vaniljdoften, älskar produkten. De har jättemycket fler dofter. Jag fick alla deras dofter när de släppte fler dofter. Så jag har andra att gå igenom. Men det finns ingenting som vanilla fudge än. Jag måste ha en ny, men jag ska definitivt köpa en. Men jag väntar tills efter vi har flyttat. Men alltså wow. Sen har jag tagit slut på mitt absoluta favorit hårspray. Det är inte heller någonting nytt. Ni har sett dem i Emptys här förut, ni kommer se dem i Emptys här igen. Jag har ingen ny här hemma nu. Och det är nämligen så att den här är slut på överallt. Och det är väl för att vi har tjatat om dem så himla mycket. Jag vet att det inte bara jag som älskar den här. Man har så himla mycket tjat om den här sista året. Så den är fan slut överallt, det blir så ledsen. Det är i alla fall Unite Go 365 Hairspray. Och om den inte kommer in i lager snart, då gråter jag. Då gråter jag blod, ska jag säga. Jag har lite andra hårspray nu som jag håller på att testa ut. Det här är en annan ifrån Unite som också snart är slut faktiskt. För det är en stund sedan den här tog slut. Det här är deras Texturizer Spray. Och det är ett hårspray med textur i. Som jag verkligen har älskat. Speciellt typ när jag lockar håret och så. För att få det här lite busiga. Men ingenting är som originalet 365. Jag har gjort slut på ett micellärvatten ifrån Lövengrip. Ni vet att jag har älskat hela den här Clean & Calm-serien, den gröna ifrån Lövengrip. Jag har gjort reklamsamarbeten tillsammans med märket. Och jag älskar den här serien. Och jag trodde aldrig att jag skulle bli så kär i ett micellärvatten som jag har blivit. Jag har redan beställt en ny sån här, den är på väg hem till mig as we speak. Den kommer nog till mig idag. Och jag tycker bara att den här är så himla himla bra. Det är första gången som jag blivit uppriktigt imponerad utav ett setting spray. Setting spray utav ett micellärvatten. Skitbra. Och jag använder det på oftast på de dagarna jag är lite lat och typ inte orkar köra hela rengöringssystemet. Eller jag sminkar mig flera gånger på dagen och bara behöver typ en snabb rengöring typ under dagen. Love that for me. Sen har jag gjort slut på en Color Wow Dream Coat. Det här är ju inte heller någon hemlighet hur mycket jag älskar den här. Vart med i massa Emptys tidigare, kommer absolut inte sluta vara med i Emptys heller. Det är alltså en, vad ska man säga, egentligen så är det nog tänkt som en antifrizz spray som ger jättemycket glans. Och det här är en typ av produkt som man aktiv, du tvättar håret, sprutar i det håret, fönar eller lockar eller plattar in det i håret helt enkelt. För det aktiveras med värme, ger jättemycket glans, håller ner frizz. Och får din styling att hålla längre. Och den håller i hela upp till 3 tvättar. Jag tycker den funkar absolut skitbra. Så jag använder den några gånger i månaden. Och så bra. Kommer aldrig leva utan Dream Coat. Alltså... Jag har pratat om det tusentals gånger på min Instagram, känns det som. Varje gång jag har en frågestund och sånt så kommer det alltid upp på alla frågestunder och sånt. Den är helt magnifik. Jag har redan öppnat den nu. Jag har redan börjat på ny. Kan inte leva utan. Jag har tagit ut på en Loco Base Everyday Special Shower Oil, också en skitbra grej. Ni vet att jag har ju eksem och mycket problematik med sånt. Jag kom på att jag har tagit ut på fler saker som ligger där inne, men de får väl flytta med i skräpet och fortsätta. De har stått kvar, skitsamma. Whatever, de får komma i nästa ämte. Så jag har gjort slut på några förpackningar utav Itchy. Men de har stått vid mitt sängbord för att jag inte skulle råka slänga dem. Och har glömt att lägga i dem här, jävla piss. Det här är i alla fall deras Everyday Special Shower Oil från Loco Base. Och jag har ju problem med eksem och sånt. Och i perioder så kan inte jag ha någonting doftsatt. Då är det här den stora räddaren. Eller när jag är väldigt torr eller bryter ut otroligt mycket med mina eksem. De har varit väldigt snälla den här vintern. Jag tror att det är för att vi har haft en väldigt mild vinter. Och jag har också varit inne mer än vanligt i och med pandemin och sådär. Plus att vi var i Zanzibar i december. Jag bara har varit inne mer i pandemin och så bara, just det, när jag var på Zanzibar. Sorry. Men då fick jag ju också sol i typ 2 veckor när jag vanligtvis skulle ha frusit ihjäl. Så jag tror att det hjälpte mina eksem också väldigt mycket. Men jag älskar i alla fall den här så mycket. Kommer alltid ha en hemma, har redan en ny i duschen. Jag är ju inte heller
en person som tar bort all min kroppsbehåring liksom. Jag gör det när jag känner för det, eller när jag tycker det är kul, eller är uttråkad och så. Men när jag gör det, speciellt när jag har gått från supermycket hår på benen som jag har just nu till inget hår alls, då använder jag jättegärna en kräm, hårborttagningsprodukt. Och det här är min absoluta favorit. Spelar ingen roll att det står for men, det här är No Hair Crew, made for men. Och det här är bodyvarianten, det finns också en intim variant. Så bra pris, så bra produkt. Man lägger på den, låter det sitta, skrubba bort. Jag brukar använda en liten frottéhandduk som jag inte är rädd om, eller det kommer med typ en skrapa, men jag tycker bara den tar tid. Jag brukar bara köra en frottéhandduk, blup blup, så är det borta. Absolut helt fantastiskt, funkar på mig, varken jag har stubb eller jättemycket år. Men du vet, det tar så jävla tid att raka benen och sånt, du vet, när man har 7 månaders vinterpäls liksom. Jag är ju liksom, det är mer hår än ben på mina ben så här års liksom. Älskar den här typen av produkt. Funkar jättebra, det finns som sagt en intim variant som man kan använda på de mer intima delarna. Ja, skitbra. Har redan nya hemma, eller det har jag kanske inte. Det kanske jag borde beställa, för jag brukar alltid ha, men jag är lite osäker på nu. Jag brukar alltid ha en helt oöppnad, men jag är lite osäker nu. Men jag kommer absolut fortsätta, men jag har använt de här typ hela tiden, sista 3 åren kanske. All hårborttagning typ. Jag har en rakhyvel och jag har köpt nyligen en ny rakhyvel också, alltså ett nytt märke, som jag använder lite då och då. Men det är oftast typ lite så här, när det inte liksom är full blown out utväxt, utan typ om jag ska ta hand om lite stubb och så. But it doesn't matter. You do you, när det kommer till hårgrejen. Jag har i perioder aldrig tagit bort, alltså i perioder har jag inte tagit bort ett enda hårstrå på min kropp. Och vet ni vad? Jag är ju lika fin ändå. Skitsamma, den här är skitbra om ni vill ha ett billigt, smidigt, enkelt alternativ när ni ska ta bort vinterpälsen, om ni nu gör det. Så svinbra. Jag kommer länka alla produkter som jag kan hitta här nere i beskrivningen. Annars kan ni använda mina vanliga reklamlänkar precis som vanligt här nere, du vet. Det finns massa sidolänkar här nere. Jag har en intim wash ifrån eCooking. Det här är min absoluta favorit. Har också gått igenom flera såna här genom åren. Jag rekommenderar inte tvål i närheten av fiffig och så, men när man är framförallt hårig, har mens, alltså, eller typ bara är tjock som jag är, så tvättar jag väldigt, väldigt gärna med tvål typ runt omkring. Ljumskarna uppe liksom där håret är, och så. Jag använder inte någon typ av tvål vid liksom några typer av slemhinnor eller liksom vid själva fiffi liksom. För det är inget bra för pH-värdet och sådär. Man får väldigt, väldigt enkelt svamp och så. Skitviktigt att prata om, skitviktigt att vara så här. Det är inget konstigt, men jag använder ändå en intim tvål till andra områden, speciellt skulle jag säga när jag har mens och sånt. För att, du vet, behåring, mens, ni som har mens, ni vet, men det kan bli lite crusty där nere så att säga. Helt fantastisk i alla fall den här från eCooking, och den är väldigt, väldigt dryg, så att det är inte så att jag går igenom de här varenda månad liksom. Jag har faktiskt slängt ut den här är inte riktigt tom. Det här är Elvital L'Oreal Air Volume Dry Shampoo. Okej shampoo, men jag får ont i huvudet utav doften. Den luktar jättegott, men jag får ont i huvudet av den, och det har inte jag insett förrän jag kanske... Jag har gått igenom en sån här flaska tidigare, och halva den här har jag nog gjort slut på, och innan jag insåg att det var den här jag fick ont i huvudet av. Så vi got to go. Jag har lite mascara, jag har 2 eller 3, nu ska vi se här. Jag har 3 av Essence mascarorna. De är inte riktigt slut, men det har gått den tiden som mascaror ska gå innan de ska slängas. Det är väldigt viktigt att följa utgångsdatumet på smink generellt när det är krämprodukter. Puderprodukter kanske inte riktigt lika mycket, för de halstrar inte lika mycket bakterier. Men superviktigt på typ mascaror, eyeliners och sånt, så att ni inte får ögoninfektioner. Du kan rent tekniskt bli blind, superviktigt. Så de får gå, ni vet redan att jag absolut älskar dessa. Jag har ett torrshampoo ifrån Indie Beauty. Det här vet ni också att jag redan älskar, eller att jag älskar jättemycket, redan köpt ett nytt, redan använt en halv flaska nytt, som sagt, det är ganska länge sedan jag gjorde Empties. Absolut älskar torrshampoo ifrån Indie Beauty. Jag har också ett torrshampoo ifrån Maria Nila. Så, nej men gud, nu så jävla trött, jag ställde den här tillbaka i hår, min sån här lilla vagn. No thank you. Den här ifrån Maria Nila var bra, men inte, jo men jag gillar den. Speciellt när jag hade typ luggen nere lite mer, så man kan fräscha till luggen. Men det är inte en favorit, jag föredrar Indie Beauty eller Living Proofs variant. Och apropå Living Proof, så har jag gjort slut på den här. Det här är Living Proofs Advanced Perfect Hair Day. Det här är ju alltså, så här ser originalet ut, och det här är deras nya variant. Jag gillar den här super mycket. Super super bra, också redan beställt en ny med min senaste Lyko beställning. Kan inte leva utan de här.
skillnaden på originalet och den här Advanced, de kostar typ lika mycket och så, det är inga konstigheter. Det är att den här har mindre doft. Och för mig är det väl det bra. Eller det är väl alltid bra på sådana saker liksom. För det är inte så att Living Proofen luktar svingott från början liksom. Men jag har inget problem med den doften heller. Och jag har inte tyckt att den är så stark. Och det är väl kanske för att jag inte då tycker att den doftar så illa. Men jag har hört att det är många som tycker att original Living Proofen är väldigt, väldigt stark. Så köp Advanced i så fall. Minst lika bra, om inte lite bättre. Men jag måste typ ha den en mycket, mycket längre tid. Jag har gått igenom en flaska, men längre tid. Jag har massor utan sheetmask från ABC Skin. Älskar ju ABC Skin Mask. Det är mina typ absoluta favoriter, i alla fall har varit sista halvåret. Det finns jättemycket bra sheetmask där ute. Men jag älskar ABC Skin och jag har gjort reklamsamarbete med dem för ganska länge sedan. Och jag tycker jättemycket om att jobba med dem som företag. Jag tycker jättemycket om företaget och jag tycker jättemycket om maskerna. Det är en prenumerationstjänst, men du kan också beställa bara en gång. Riktigt bra. Jag har också några såna här sminkborttagningsservetter. Det här är bara de som finns på Ullared. Använder mest för att bort swatches under ögonen när det faller ner och så. Okej, jag vet inte vad jag ska säga. Oj, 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 vad mycket grejer jag har här. Jag har en, jag ser att det ligger lite i botten, men det här är ett shampoo ifrån Rituales som både jag och Fredrik har använt. Jag tror att det är Fredrik som har använt den allra mest. Riktigt bra. Jag har köpt en nytt shampoo balsam ifrån Rituals faktiskt, som jag ska testa framöver. Så vi får se när det blir. Här är ju favoritshampoo och balsamet. Man och balsam, burken borde ligga här i någonstans också. Men det här är Oj ifrån Davines. Mina absoluta favoriter, det är inte heller någon hemlighet. Det här är verkligen, alltså jag gör typ inte slut på saker som inte jag tycker jättemycket om. Och då får ni liksom inte se dem här, utan alltså MTC är oftast liksom, these are my favorites. Och Oj är verkligen min favorit. Just nu har jag lämnat Oj lite bakom mig för att jag håller på att testa ut Heart of Glass. Det är mitt, det och Nioxin håller jag på att testa ut nu. Och Heart of Glass är deras serie för blondiner. För jag är ju väldigt, väldigt ljushårig nu. Så jag vill hålla lite kallt. Så inga konstigheter. Balsamet är här i någonstans också, men it's fine. Jag har lite olika såna här små masker. Vi ska se här vad jag kan hitta. Jag har de här nya cannabismaskerna från Foreo. UFO har jag älskat. Älskade de här Eye Rejuvenatorn ifrån Vice Versa. Jag har en Instagram, TikTok och det på det. Det är som små små nålar som ska göra att produkten penetrerar det översta lagret. Skittrevlig. Ultra Plumping Eye Mask har jag också gått igenom flera stycken ifrån Beauty Act. Skitbra. Tycker att de här ifrån Milk är bra, men inte, jag älskar de andra mer. Och sen har jag också gått igenom en liten hårmask på någon av mina när jag varit iväg någonstans. Kanske att det var Sansibar till och med. Ifrån Davines. Svinbra också. Inga konstigheter där. Nu ska jag se här nu. Om jag kan, jag vet inte vad jag ska ställa sakerna mer. Jag är ju så dum och inte plockade bort från hela bordet innan jag satte mig ner. Jag har i alla fall tagit slut på ett värmeskydd från Maria Nidla. Det här har varit ett av mina favoritvärmeskydd för när mitt hår är blött. Ni vet att jag föredrar en sån här, jag vet inte vad den står nu bara för det. Ni vet, ett torrt värmeskydd nu typ från In The Beauty har ju varit min favorit. Men i blött hår älskar den här. Jag har en rengöring från Hiccup. Det här är min favoritrengöring från Hiccup. Jag har gjort en video ganska nyligen där jag pratar om recensera hela Hiccup sortiment. Och då tycker jag att det här är en av deras absolut bästa produkter. Skitbra om du använder typ en Foreo eller så som jag gör. I love that. En till hårprodukt, det här är R&Co Zigzag Root Teasing Spray. Luktar bränd brasa typ, helt fantastiskt god. Älskar den här för textur. Vill definitivt köpa en ny, jag får vänta tills jag har flyttat och jag ser över lite vad jag har och så. Men helt fantastiskt, en av de bästa textureringssprayerna som jag någonsin har använt. Så den kommer jag absolut att köpa. Åh oh, nej. Åh, oh, nu tappade jag lilla skålen med alla skitiga penslar. Älskar den i alla fall. Favoritdeo, har vi tagit slut på en. Jag tror till och med att jag har tagit slut på flera sådana faktiskt. Absolut fantastiskt. Det här är min absoluta favoritdeo. Ingen snack om saken. Det är en kräm antiperspirant helt enkelt, som håller borta både svett och doftar gott. Men de doftar en hel del, så att man är medveten om det. Nu ska vi se här, jag har lite mer hiccup-saker. Jag tänker att jag kanske kan köra dem lite klump. Nu ska vi se här. För att jag har ju som sagt då en full video på alla hiccup-grejer vad jag tycker. Det här är glow serumet, glow primer, moisturizer och en till rengöring. Jag refererar till hiccup-videon, den är inte alls länge sedan, 4-5 videor tillbaka på kanalen kanske. Jag vet inte riktigt när ni får den här videon. Och ja,
alltså jag gillar dem, annars hade jag inte tagit ut på dem. Glow-produkterna älskar jag. Jag tycker att den här är helt okej, gel to milk cleansen. Inte mer än helt okej faktiskt. Ska jag bara börja dumpa här på marken eller? Eller ska jag bygga torn eller ska jag ta en skräppåse? Jag spelade in min haul några dagar sedan, det står lite kartonger här. Ta väl en liten påse då. Och gör en ny skräphög, är det okej eller? Åh gud vad med grejer, den här gjorde jag slut på Zanzibar vet jag. Det här är After Sun Mousse ifrån Evy. Helt fantastiskt, både jag och Fredrik älskade den här. Jag gjorde också slut på en, jag lämnade nog kanske den på Zanzibar. Men jag använde också slut på ett UV-skydd till håret. Och de har ni säkert sett när jag vloggade, om ni har sett mina Zanzibar-vloggar. Helt fantastisk produkt i alla fall. Jag är verkligen imponerad av Evy. Jag har börjat testa deras solskydd ordentligt nu. Så att ni kommer få se mer Evy framöver. Men skitbra produkt verkligen. Jag har gjort slut på lite fransar, det är samma fransar som jag alltid tar slut på. Det är Nova, nähe du, det här var till och med Nathalie ifrån Depend. Jag såg här till exempel att jag har en tom Nova, jag är ju så dålig på att komma ihåg att lägga det där jämtis. Men fransar använder jag typ bara sönder helt om det är mina absoluta favoriter och det här är några av mina absoluta favoriter. Nathalie är jättetrevliga. Sen har jag Duff Lashes och det måste ju vara Trophy Wife och sen är det de blåa från sommarkollektionen Your Lashes. Några av mina absoluta favoritfransmärken och I love them. I really do. Jag skulle så gärna vilja göra en egen frans med alla dessa märken så ni kan skicka era erbjudanden på mejlen. Nej, bara skoja. Men jag skulle jättegärna göra det. Alltså jag älskar fransarna både från Depend, Your Lashes och Duff. Jag har lite mer hårprodukter. För det första så har jag gjort slut på en K18. Jag älskar K18. När jag har blonderat mitt hår nu så himla mycket. Tänk att jag har gått från svart hår till den här hårfärgen på 1 år och 3 tror jag färgningar. Och hon har använt K18, jag har använt K18 hemma. Och det har verkligen, alltså mitt hår är inte skadat. Alltså det är inte skadat. Hon klipper alltid av det som är skadat och det är inte, alltså det är inte det. Det är helt fantastiskt, jag älskar K18, står bakom det 100%. Glöm inte bort att använda det i kombination med detox shampoo. Jag har använt upp Rich Repair Hair Treatment från Indie Beauty. OK, ärligt talat, det här är en utav, alltså jag gillar Indie Beauty stylingprodukter mer än shampoo, balsamen och det. Jag tycker masken är bra, definitivt bra, extra bra för prisklassen och den doftar supergott. Alltså verkligen, men det är ingenting mer speciellt än så. Den här däremot, det här är en av Olaplex senaste produkter. Det är deras återfuktande bondmask. Skittrevlig. Jag har en video på min YouTube-kanal där jag recenserar allting från Olaplex. Då använder jag bara Olaplex-produkter i 6 eller 8 månader. Jag kommer inte ihåg vad det blev till slut. Och det var innan den här släpptes. Och jag älskade Olaplex för mitt hår. Även när jag hade liksom svart hår och inte speciellt skadat hår. Inte för att jag har det nu, men du fattar vad jag menar. Alltså innan jag hade utsatt mitt hår för mycket blondering och sånt, så älskade jag Olaplex och den här masken är fantastisk, skulle definitivt kunna tänka mig att köpa igen. Jag har gjort slut nästan, ser jag nu, det är lite kvar på botten men jag tror att den här pumpen har gått sönder. Det här är min favoritparfym från Paco Rabanne. Om ni går tillbaka även de 5 år på kanalen eller vad det nu kan finnas när jag pratar om parfym första gången, så vet ni att Paco Rabannes parfym är min Olympia, alltså, är min absoluta favorit. Jag har redan en splittans plojsans ny här hemma som jag har börjat spraya loss på. Älskar den, dör för den. Helt fantastisk, väldigt så söt. Men jag tycker ändå, den är väldigt väldigt söt och väldigt sliskig. Men jag tycker ändå att den är väldigt vuxen. Så jag älskar Olympia, kommer alltid för alltid att ha en hemma. Mitt parfymintresse har ju verkligen växt det sista året. Så jag tror att den har fått en, jag skulle vilja säga att Juliet Has a Gun har en parfym som heter Vanilla Vibes. Jag undrar om inte det är min nya absoluta favoritparfym. Jag vet inte om jag vågar säga det, men Paco Rabanne, jag vet inte hur många sådana här jag har gått igenom. Jag älskar den, det är den bästa parfymen tycker jag. Men jag älskar nya parfymer också, otroligt mycket. Nej men gud, så här länge sedan är det alltså. Det, som sagt, ibland glömmer jag bort att lägga i saker i mina empties. Alltså typ förra gången. Och då, hamnar de i nästa. Och så här måste det nu ha varit i det här fallet. Jag har gjort slut på 2 stycken Rapid Lash och en, vad heter det? 2 stycken Rapid Lash och en Rapid Brow. Och
Och svinbra. Alltså jag kan inte säga nog hur mycket jag tycker om de här ifrån Rapid Lash. Mina fransar har aldrig mått bättre. Har aldrig känts bättre. Älskar dem för allt. Jag skulle inte kunna tänka mig att byta och testa ett annat märke. Jag har haft så mycket problem med fransserum. Jag får vaglar och infektioner och röda franslinjer och så. Och så ska det inte vara med ett fransserum. Det får faktiskt inte vara så med ett fransserum. Och ja, det här är det som funkar allra bäst för mig. Och jag tycker verkligen att jag har fyllt i mina små hål i brynen och sånt. Jag tycker jag har fått jättefina resultat. Så, Rapid Lash och Rapid Brow. I got you. I love you. I will put this here. Jag ska ställa dem i hörnet här. För att jag måste kolla så att jag har... Jag hade en mini på Rapid Lash i hemma. Som jag började på en dag. Den är 1 ml tror jag. Den stora är 3 ml. Och jag måste kolla så att jag har en ny stor. Annars måste jag beställa det. 'Cause I can't live without that. Sen har jag tagit slut på Advanced Night Restore och Daily Radiance Vitamin C ifrån Medicate. Alltså de här är så jävla bra. Jag älskar verkligen Medicate. Det har varit... Alltså jag är så imponerad av allting. Jag tror att jag har mer Medicate här. Ja, det har jag. Jag har också deras Bakuchiol Peptid Serum. Har jag något mer jag kan prata om dem i? Nej, det är de jag har hunnit tagit slut på. Jo, jag har tagit slut på rengöringar och så. Men de tror jag att jag har pratat om tidigare. Men jag var på en ansiktsbehandling hos Len Hud i Borås. I början av förra sommaren typ. Och alltså jag blev förälskad. De var helt fantastiska på Len Hud för det första. Och Medicas produkter är så bra. Jag är imponerad av så mycket av sakerna. Det har blivit ett av mina absoluta favoritmärken. För att deras produkter är precis gjorda för min hud. Och jag är så imponerad. Jag ser fram emot mer i fortsättningen att fortsätta testa Medicate. Men jag är helt förälskad. Jag vet inte vad jag ska säga. De här är helt fantastiska. Nattkrämen skulle jag säga är en av de bästa nattkrämerna. Slash nattmasker som jag använder som nattkrämer. Som jag har testat i hela livet. Och det här är en av få vitamin C-produkter. Hela den här serien med vitamin C, alltså Tetra C så är från Medicate, det tycker jag är den mest stabila och bästa vitamin C-serien på marknaden. Ingen typ av irritation i min hud, men jag har fått superfina resultat. Inga blämmor, ingen rodnad, ingenting, utan perfektion. Älskar. Och Bakuchiol-peptiderna var riktigt bra. Superbra alternativ för de som är känsliga och kanske inte vill klappa på as mycket retinol. Jag har gjort slut på ett solskydd, jag har gjort slut på ganska många fler solskydd ska jag säga den här vintern. Så jag undrar vad de har tagit vägen, inte här i alla fall. Men som vanligt så har jag tagit slut på Anthelios Fluiden ifrån La Roche-Posay. Och favoritsolskydd of all time, de har gjort om den lite nu. Men jag har börjat testa den nya och den är riktigt bra, om inte ännu bättre än originalet. Jag har också gjort slut på ett Hyalu B5 serum ifrån La Roche-Posay. Det är deras återfuktande, lite lugnande variant. Super, super, super fint och härligt basic fuktserum som verkligen stärker huden. Jag har ett annat lite mer lugnande serum, alltså som fokuserar på att lugna huden, ifrån La Roche-Posay som jag ska testa framöver. Men jag älskar, så himla bra. Sen har jag 5 stycken små saker här i botten. Mitt första Depend Brow Lift Illusion är slut. Den här fick vi testa början av januari. Vi fick med oss en sån här hem. Och efter det har jag använt den här varje dag. Och den har fortfarande inte släppt sen i inspelande stund. Den fanns på Lens i typ 5 minuter igår innan den sålde slut. Och nu finns den inte att köpa igen. Så jag står här utan. Så idag till exempel har jag använt någonting annat. Men jag älskar Depends nya Brow Lift Illusion. Det är mitt favoritbrynvax. Punkt slut. Alltså jag kan inte förklara det. Verkligen, jag har tagit slut på mitt favorit franslim Duo, det gröna. Det är ju samma sak med använt i 5 år, pratat om i alla MTs i hela mitt liv, fenomenalt. Jag har tagit slut på en hel brow soap faktiskt ifrån Makeup Mecca. Den här är sjukt stor, svintrevlig brow soap, har varit en av mina favoritbrynprodukter. Men nu för tiden så gillar jag faktiskt vax mer än soap. Mest för man får lika fina resultat, men vaxet tar en bråkdel utav tiden. Ögonkrämen ifrån Origins, deras Ginseng Refresh Eye Cream, är en helt fantastisk ögonkräm. Jag har också pratat om massa gånger. Den bästa om man typ vill ljusa upp och se fräsch ut. De har bytt förpackningar nu för de har släppt den till färgerna. För den har lite tint i sig. Och de har släppt den mörkare nu också. Svinbra. Och sen har jag en liten rengöring från Dr. Circle som jag haft med mig när jag har rest typ. Helt okej, okay. Jag gillar den. Och det är mina MTs. Jag vet att det går fort, det är jättemycket, jag har så mycket åsikter och så. Men MTsarna kan inte vara 100 minuter långa. Jag hoppas att ni inte tyckte om det oavsett.
Jag älskar att göra empties, även om det inte kanske är era favorittyper av videor. Men berätta jättegärna för mig nere i kommentarsfältet vad ni har tagit slut på. Eller om det är någonting ni undrar om de här produkterna givetvis. Så tycker jag att vi hörs där nere i kommentarsfältet. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera. Hejdå!